Stranden, det är gränsområdet mellan öppet hav och fastare land. Vi kan se det som en symbolik. Att land är det trygga och det vi känner till. Medan öppet hav, det är där vi inte riktigt vet vad som händer. Det skulle göra stranden till det där området inom stadsledningsförvaltningen där vi ofta befinner oss när vi talar om nytänkande och innovationer. Ett område där vi behöver pusha oss lite extra för att göra mer utöver det vardagliga. Hur ska vi som medarbetare då tänka och göra nytt för dem vi finns till för? Det är en utmaning som handlar om att våga. Men det handlar också om att vara nyfiken, byta perspektiv och tänka tillsammans. Och det är viktigt att vi inom staden tänker och gör nytt för dem vi finns till för. Varför? Jo, för idag är tempot så pass högt när det gäller utveckling generellt. Så har vi inte med oss nytänk som en naturlig del i arbetsvardagen så riskerar vi att hamna på efterkälken. Men nytt behöver inte vara stort och komplicerat. Idag behöver organisationen ständigt utvecklas för att möta det behov som invånarna, medarbetarna, näringslivet och besökarna uttalar. Här behöver vi vara lyhörda och anpassningsbara. Nytänkande behövs kring våra tjänster och vår service. Dels för att kunna leva upp till det behov som ständigt förändras och dels för att ge konkreta satsningar för verksamhetsnära utveckling. Inom Helsingborgs stad finns ett tydligt fokus på att tänka och göra nytt för dem vi finns till för. Sedan juni 2016 finns dessutom ett beslut i stadens kommunfullmäktige om att staden ska arbeta ännu mer idé- och innovationsfrämjande. Linda Fastén inom stadsledningsförvaltningen har uppdraget att leda och koordinera stadens idé- och innovationsfrämjande arbete i samarbete med stadens förvaltningar och bolag. Det här är stadens digitaliseringsdirektör Martin Gyll. Han inledde sin anställning i maj 2016 och det bästa sättet att komma igång med nytänk enligt Martin det är att sätta folk som har olika kompetenser i ett rum, blanda och ge och se vilka lösningar som kommer fram. Bäst är att låta människor som inte har någon förkunskap möta de som har sakkompetens menar han. Och påpekar att det är dynamiken mellan ingen förkunskap och kunskap som faktiskt leder till något nytt och användbart. Det är i det gränslandet kreativiteten och nytänkande uppstår. På stadens digitaliseringsavdelning finns 1000 installerade applikationer och 300 större system. Det finns 30 000 datorarbetsplatser, 5 000 samtal inkommer varje månad till supporten. Det här är en av Martin Gulls medarbetare, Rickard Wendel. Han kände att det verkligen fanns behov att tänka nytt inom ett specifikt område som nog alla medarbetare inom staden någon gång varit involverade i. Det handlar om glömda lösenord efter semestern och det är många glömda lösenord. Och det är mycket support som krävs. Det vill Rickard Wendel råda bot på. Han tänkte nytt helt enkelt. Det innebär ju framförallt att vi slipper de här lösenordbitarna som vi får massvis av. Och alla som vill ha kommit in samtidigt, det blir inga, alltså, köerna minskar förhoppningsvis på de här enkla lösenordsärendena som vi har. Om du skulle säga något till övriga kollegor, vi är många som jobbar inom Helsingborgs stad, när det gäller nytänk. Hur våglig ska man egentligen vara som anställd? Mycket. Våga prova. Våga göra fel. Så våga göra rätt och prova och göra flera gånger. Var det det som drev dig? Absolut, till slut så fungerar det. Det här var Rickards nytänk för att avhjälpa lösenordsproblematiken. Och nytänk kan innebära många olika saker. Är man en som jag som kanske gillar att anteckna väldigt mycket så kanske man kan börja med att rita sina anteckningar. Om man har möten så kan man testa på att flytta mötena till någonstans där man inte brukar ha dem. Sen måste man ta en walk and talk. Eller ska man bara testa på att äta lunch någon annanstans. Börja i små skala. Varför är det viktigt, tror du, att tänka och göra nytt? Jag tror det är viktigt för att man inte ska fastna och bli stel där man är, utan för att kunna levandegöras i vårt samhälle. Kan du förstå att människor är rädda för att misslyckas? Ja, det kan jag förstå. Jag kan också se att människor är nästan lika rädda för att lyckas. På vilket sätt? Ja, vad innebär det att lyckas? Innebär det merarbete? Innebär det oönskad exponering? Det kan betyda vad som helst. Vad är ditt bästa tips för att tänka och göra nytt? Att ifrågasätta hur man arbetar nu och titta på hur andra gör det. Och se vad skillnaden på deras arbetssätt med ens eget arbetssätt är. Och ha en vision om att göra bättre. Har du själv testat något nytt någon gång?
Ja, nu. Hade det här varit för ett par år sedan så hade mitt svar varit nej. Men nu tänkte jag till och ja, jag utmanar mig själv. Ställer upp på film. Ser man att motgång allting är något negativt och att man då har personligt ansvarig direkt för det, då vågar man antagligen mindre. Men ser man motgången som någonting man kan lära sig av och ta med i framgången, så kanske man tänker lite annorlunda om det. Vi fortsätter med att träna oss i att testa nytt. Här på avdelningen för strategisk samhällsutveckling använder sig kollegorna av vad de kallar för plan X. Utmaningen ligger i att på ett effektivt sätt kunna få feedback och hjälp av sina kollegor i de olika arbetssituationerna. Håller presentationen? Är vi tydliga i vårt budskap? Eller kan vi förbättra på något sätt? Idag är det Mia Norberg som vill dryfta en uppgift med sina kollegor. Jag står inför lite utmaningar i detta arbetet också. Nu när planen liksom är klar, när vi vet ungefär var den har landat. Och jag skulle behöva er hjälp med det idag. Ni kommer få diskutera lite senare. Hur har du nyttjat plan X här idag? Ja, alltså jag står inför en utmaning kring det här styrdokumentet som jag projektleder, plan för lika möjligheter. Och jag behövde mina kollegors input på hur vi skulle kunna rigga för den bästa implementeringen av det här styrdokumentet som snart ska liksom ut på remiss. Så att jag har gjort ett upplägg där vi de får diskutera fördelar och nackdelar med planen och argumentera för sina olika ståndpunkter och så. Vad tillför det här det för dig i din egen roll så att säga, när du kan göra den här typen av kommunikation med dina kollegor? Ja, så via såna här möten så får jag ju också höra en mängd andra personers åsikter kring detta. Ibland sitter man ju väldigt mycket själv med sin uppgift, men att få andra personers tankar och synpunkter och kommentarer på olika saker är jättevärdefullt. Och att få lov att dra nytta av kollegors kompetens så här samlat, det ger effekt. Nyttan är att vi får nya idéer, vi använder vår kreativitet och vi tränar på metoder. Grundidén är ju bara att vi träffas, vi pratar om en utmaning tillsammans, vi delar med oss av vad vi har för tankar och idéer för hur man kan utveckla det. Och det tror jag funkar oavsett vad man jobbar med. Och initiativtagaren bakom Plan X är Falk Jant som arbetar som samhällsplanerare på enheten. Och möjligheten vi såg var ju att vi faktiskt vill och kan använda våra kollegor på ett bättre sätt. Vi jobbar mycket i statsövergripande projekt och komplexa projekt och så vidare. Att vi hela tiden behöver bolla våra frågor och så vidare. Det andra behovet är ju också att vi som jobbar mycket som projektledare, projektledargrupper och så vidare, att vi hela tiden behöver utveckla våra metoder, våra kunskaper, att lägga upp möten, övningar och så vidare. Ja, men då börjar vi med Henrik från Ja-sägarna. Varsågod. Ja, alltså den här planen kommer att vara en succé, en framgång. Hur ofta har man det här? Vi har det ungefär varannan vecka, ser vi, att vi då avsätter en timme för att ta upp en aktuell frågeställning. Finns det något stöd att få när det gäller just det här hur man lägger upp ett Plan X-möte? Mm. Vi har flera stycken böcker där vi kan, som vi har som uppslagsverk egentligen, där vi kan hitta metoder som man kan använda i olika sammanhang. Och de är då anpassade till vad man vill få ut av den övningen eller det mötet. Så det finns väldigt många att välja på. Och det är ju väldigt roligt att testa olika och också se vad funkar egentligen. Det talas mycket om att man ska vara effektiv inom sin organisation med tiden. Och det är ju trots allt så, nu tar man tid från sina kollegor. Hur resonerar man som chef där? Det här är väl spenderad tid skulle jag säga. Vi kommer närmare varandra. Vi tränar i det som har synts i medarbetarundersökningen. Att ge varandra feedback. Dela med oss. Och vi använder kreativiteten och får nya idéer som vi kanske inte hade fått annars. Och lyckas vi med det så är det väl värt all tiden. En annan avdelning inom statsledningsförvaltningen som utmanas ständigt i att tänka nytt och innovativt, det är kontaktcenter. Välkommen till Helsingborg kontaktcenter och prata med Johan. Hur kan jag hjälpa dig? Spindeln i nätet när det kommer till service. Det är ofta här som behoven uppstår och lyfts så att det kommer till kännedom ute i förvaltningarna. Detta leder sedan till nya lösningar och tillvägagångssätt i samspel mellan kontaktcenter och berörd förvaltning. Eftersom det är vi som är första vägen in till kommunen och det är vi som möter kunderna, invånarna först,
så tror jag att vi hittar fler och fler nya sätt att effektivisera arbetet och göra det enklare för kunderna och för förvaltningen också. Vi arbetar ju mycket med att innovera processer, kanske snarare än att komma på nya saker, så arbetar vi med att utveckla processer som redan finns i kommunen och göra dem bättre både för slutanvändarna och kunden då och för förvaltningen. När vi identifierar eller upptäcker att många människor har samma problem eller behöver hjälp med samma saker, då är det ju lätt för oss att säga att här behöver vi utveckla och här behöver vi göra någonting nytt. Kan du ge något exempel på när det här har lyckats bra så att säga? När det gällde beredskapen för akuta felanmälan så gick den tidigare till en Svea som satt ute på Örbyverket. Men där tyckte vi att eftersom vi själva sitter med den akuta felanmälan dagtid så vore det ju enklare om vi också tar över den dygnet runt. Och då kom vi med förslaget att vi till exempel skulle ta över den akuta felanmälan även då dygnet runt. Är ni nöjda? Det här är ett lyckat nytänkande. Det tycker jag absolut är ett lyckat nytänkande. Om man ser nu till kontaktcenter internt, ni som jobbar här, ni får en god idé. Mm. Ni sår ett frö kanske ute i förvaltningarna. Har ni tid att ta hand om det där? Har ni något forum egentligen där ni kan tala ut om nytänk? Vi har ju här på kontaktcenter till exempel en förslagslåda där vi lägger egna förslag som vi sen tar upp på våra AP-teman. Det är viktigt att innovation kommer ifrån gräsrötterna, de som faktiskt arbetar och möter problemen. Det är där jag tror att man kan ha många bra förslag. Sen är det viktigt att det finns tid att vara kreativ och tid att reflektera över saker som kan göras bättre. Du skickar med ett litet budskap. Ja. Lite mer tid. Ja, lite mer tid. Ja, det handlar om att vara nyfiken, ha mod och framförallt att våga. Och som sagt, tar vi inte tag i saker så riskerar de att väldigt enkelt rinna ut i sanden. Men väljer vi att faktiskt göra så kan det få överraskande resultat.